Kanske tänker vi sjöar som lite allmänt ytvatten i landskapen. Men de fyller alla en viktig funktion. Och Vättern är med sitt klara kalla vatten och sitt känsliga ekosystem en unik sjö. Det djupa näringsfattiga vattnet håller närmast dricksvattenkvalitet. Vättern är en av våra viktigaste vattentillgångar. Sötvatten är ingen självklar resurs. 97% av planetens vatten är salt. Av de cirka 3% som är sötvatten är mer än hälften bundet i glaciärerna. Det är vårt viktigaste livsmedel, men bara cirka 1% av det tillgängliga sötvattnet är drickbart idag. Trots det så agerar vi som om det är en oändlig resurs. Människans korta tid på planeten skuggar. Med aktiviteter som i sin självcentrerade roll inte ser vattentillgången som det primära för livet, utan som något att utnyttja och förbruka. I över 100 år har den svenska försvarsmakten använt Vättern som skjutfält och flygövningsområde. En av Sveriges viktigaste dricksvattentillgångar används som testplats av vapensystem och skjutmål för stridsflyg. Militären har tillstånd att skjuta ut 45 ton ammunition i sjön årligen. Nu vill de utöka beskjutningen med 10 000-tals projektiler och raketer, och man vill 5-dubbla flygverksamheten. Hur mycket militärt vapenskrot som ligger på botten och sakta vittrar sönder vet nog ingen. Men det handlar om 1000-tals ton bly, kadmium, koppar. Men Försvarsmakten bidrar med mer. I decennier har det använts högfluorerade ämnen, så kallade PFAS, på Karlsborgs militära flygplats. Det är kemikalier som inte bryts ner och sakta läcker ut i Vättern. Människor drabbas och sänkningarna av gränsvärdena sker kontinuerligt, men gifthalterna i vattnet och i fisken ökar. Hur tänker vi när vi använder vårt viktigaste livsmedel som dumpningsplats för ammunition och farliga ämnen? Hur tänker vi när vi låter kemiska substanser sippra ut i vår mest betydelsefulla vattentillgång? Tänker vi pengar, tillväxt, rationellt? Men inget av det har någon betydelse i en framtid utan rent dricksvatten, utan fungerande ekosystem och i ett nu när klimatproblematiken är ett faktum. Vad vet vi om klimatförändringarnas påverkan på våra vattensystem? Bara den osäkerhetsfaktorn borde stoppa all förorening av Vättern. Borde inte vattnet som ändlig resurs överordnas all annan verksamhet? Borde inte Sveriges försvarsmakt skydda Vättern som riksintresse för framtida dricksvattenförsörjning? Vättern och dess vatten speglar historiskt mänsklighetens syn på naturen
som en oändlig förbrukningsbar resurs. Vättern kommer även att spegla framtiden och förhoppningsvis vårt beslut att med alla medel skydda och respektera den djupa sjön, ekosystemen och det klara, kalla dricksvattnet.